Jan Eckerdal, Fästpunkten, om liv till Guds ära i en kyrka på väg. Kapitel 1, introduktion. Någon gång ibland kommer den över mig, hänryckningen. Jag vill kalla det hänryckning även om den sällan tar sig uttryck i några större gester. En plötslig insikt om att hela tillvaron är genomandad av något större. Något som gör detta märkliga, vackra, smärtsamma och glädjefyllda myller av liv djupt meningsfullt. Som om slöjan under bråkdelen av en sekund faller från ögonen och det blir tydligt. Hela jorden är full av din härlighet. Vad som får slöjan att dras åt sidan är svårt att förutsäga. Det går inte att systematisera. Ofta handlar det om mycket enkla händelser. Cykelturen till morgontåget medan staden vaknar. En hastig blick i samförstånd med livskamraten. När prästen höjer brödet i nattvardsbönen. Under småbarnsåren kunde det vara en vardagsfrukost som förlöpte utan friktioner. Situationer som jag befunnit mig i många gånger förut. Plötsligt står de som förklarade, ja, förhärligade. Och jag tänker, dessa sköra och mycket flyktiga erfarenheter utgör ändå världens starkaste kraft. Allt är till Guds ära. Ära åt Gud i höjden. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar, sjunger prästen. Församlingen ställer sig upp. Vi prisar dig, vi tillber dig, vi tackar dig för dina verk. Var och varannan söndag deltar jag i den eller någon annan version av gudstjänstens gloria. De högtidliga orden klingar lite gammaldags. Den som stämmer in i dem tar del i ett liturgiskt skeende som traderats i flera tusen år. I en samtid med utbredd misstro mot givna auktoriteter håller vi fast vid en regelbunden rituell handling där vi upphöjer Gud och ger Gud äran i våra liv. Hur kommer det sig att vi fortsätter med denna urgamla praktik? Ska det tolkas som ett tecken på att kristna har en särskild fallenhet för undergivna sinnelag, som en rest från en tid då religionen användes för att kuva människor? Det tror jag inte alls, även om språkbruket emellanåt tagits i bruk av krafter som haft intresse av att hålla människor medgörliga. Men den livshållning till Guds ära som präglar vårt liturgiska gloria har genom århundradena minst lika ofta gjort de kristna besvärliga att hantera för världens makter. Den tidigkristna bekännelsen Jesus är Herre innebar att världsliga maktstrukturer av alla slag ställdes i relation till en mer grundläggande lojalitet. Att upphöja Gud bär ett incitament till befrielse från sådant som förtrycker och håller människor fångna under omänskliga livsvillkor. Guds ära har inte hört till de mer framträdande teologiska motiven i Svenska kyrkans sammanhang under de senaste decennierna. I bokens appendix reflekterar jag något över varför det förhåller sig på det viset. I sig är det dock inte förvånande att vissa teologiska stråk emellanåt hamnar i bakgrunden. I den stora redskapsbod av teologiska motiv och praktiker som den kristna traditionen innehåller måste vi alltid välja vilka redskap vi ser som lämpliga att använda oss av beroende på vilken situation vi står i. Det är en nyttig teologisk friskvårdskontroll att i varje kyrkligt sammanhang fundera över vad vi väljer att lyfta fram och inte samt med jämna mellanrum fråga oss om det skulle behöva justeras en smula. De motiv som lätt hamnat i bakgrunden handlar nog ofta om sånt som vi uppfattar som svårt, uppfordrande och kärvt. Det är skada, eftersom det kan vara mycket betydelsefullt att ha tillgång till just de svåra, uppfordrande och kärva aspekterna av kristen tro i ett mänskligt liv som från tid till tid kan beskrivas med precis de orden. Utgångspunkten i den här boken är att Guds ära och härlighet är teologiskt meningsbärande motiv som det i vår tid, precis som i alla andra tider, är högst väsentligt att som kyrka aktualisera och levandegöra. Det är allvar nu. Jag tror inte att det möter min generations ångest. Orden har dröjt sig kvar i mig sedan jag hörde dem. Det var en ung vuxen, drygt
20 år yngre än jag, som satt mitt emot mig vid kyrkkaffet i en församling där jag var på besök. Hon berättade om en bara vara-dag i församlingen som hon deltagit i. På beskrivningen lät det som en retreat i lågtröskelform där man under en dag kunde lyssna på meditativ musik, forma saker i lera i ett skaparum, läsa eller bara vara i kravlöshet. Ett utrymme för att släppa vardagens stress. Hon talade med respekt om arrangemanget. Hon hade mött människor där som hon misstänkte inte hade särskilt många andra sammanhang i livet. Men som hon sa, jag tror att det funkar bättre på sådana i din ålder än i min. På följdfrågan vad hon menade med det dröjde hon inte med svaret. Det märktes att hon funderat på saken. Jag tror inte att det möter min generations ångest. Vi är rädda på riktigt. Jag är inte säker på att ni är det. Vi är mer bokstavligt rädda. Så beskrev hon den grundton av vanmakt som hon menade var så pass utbredd hos henne och hennes kompisar att den riskerade att övertrumfa deras framtidstro. Det handlade om de riktigt stora frågorna. Rädsla för klimatförändringen och för världens ekologiska utveckling. Rädsla för den politiska utvecklingen, för demokratins uppluckring. För utvecklingen i den stad där de bodde som allt mer präglades av segregation och klanbildningar. Jag har vänner som säger att de inte vill ha några barn eftersom de tvivlar på att den här världen är en plats där deras barn kommer få liv värda att leva, sa hon. Den unga kvinnan gjorde sig till talesperson för en generation som naturligtvis inte är så homogen att den kan fångas in i en enda röst. Men hennes beskrivning av vad som är typiskt för henne och hennes jämnåriga får stöd av attitydundersökningar. Någonting är förändrat, inte bara på ytan. Och hon tycktes inte vara helt säker på att hennes församling hade blick för den förändringen. Som kyrka behöver vi ta den passningen på allvar. Dels för att vi annars inte kan stå vid hennes sida i det som verkligen oroar henne och andra. Dels för att hennes oro inte är tagen ur luften. Även för de av oss som inte delar hennes smått apokalyptiska framtidsvision bör det vara uppenbart att läget i världen är mycket kritiskt på ett antal av de områden hon nämnde. Det handlar om problem som på ett högst reellt sätt kan skada möjligheterna till ett värdigt och gott liv och som därför måste adresseras. Det skulle vara att banalisera vad hon sa om man tolkar det som ett sätt att avföra en viss kyrklig verksamhet. Däremot kan man se det som en påminnelse om att vi som kyrka ständigt måste upprätthålla kontakt med teologi som är tillräckligt robust för att stå pall i mötet med livets bråddjup, tillfällen då vi står på randen av avgrunden och tittar ner. Kyrkan behöver ha sådana resurser tillgängliga, inte för att nödvändigtvis trycka upp dem i ansiktet på alla vi möter, utan för att vi ska ha vägen upptrampad till dem när det behövs. Har vi det? I den religionspedagogik som jag läste under min teologiska grundutbildning i slutet av 90-talet fick vi lära oss att tonåringen och den unga vuxna har tre typiska livsfrågor. Vem är jag? Duger jag? Får jag vara med? Det är grundfrågor som behöver hitta någon form av svar eller åtminstone sammanhang för att vi ska få fast mark under fötterna i vårt vuxenblivande. För min del tog jag till mig beskrivningen. De tre frågorna är träffsäkra, både i relation till ungdomar jag mött genom åren och som beskrivning av de livsfrågor jag själv brottades med under min tonårstid. I det arbete med kyrkliga ungdomsgrupper och konfirmander som jag varit involverad i kan jag se att de tre frågorna varit drivande för vilken ungdomsverksamhet som jag tillsammans med de andra ledarna strävat efter. Vi har försökt åstadkomma miljöer där svaren på om man duger och om man får vara med ska vara två självklara ja, och att man också, oavsett svaret på frågan om vem man är, har sin plats i gemenskapen utan att behöva göra sig till någon annan. Jag står alltjämt bakom den ambitionen. De gånger vi märkt att ett sammanhang verkligen fungerat som en sån fristad i en i övrigt tämligen dömande tonårstillvaro räknar jag som några av mina mest meningsfulla erfarenheter av kyrklig tjänst. Men jag funderar på vilka bilder och ord för Gud och för relationen mellan människa och Gud som vi mobiliserat i undervisning, samtal, andakter och sångval
somliga varit mer närvarande än andra. Jag ser exempelvis att uttryckssätt som anknyter till Guds ära och upphöjdhet inte varit accentuerade. Snarare har vi på olika sätt försökt berätta om den Gud som älskar oss förutsättningslöst, som alltid vill dela våra liv och som inte ser ner på oss ovanifrån utan möter oss i ögonhöjd. I relation till de frågor som tjejen vid kyrkkaffet aktualiserade gör det mig fundersam. Inte så att grundfrågorna om att duga och om att få vara med skulle vara överspelade, men de har fått sällskap av andra frågor. Det hon artikulerade var för henne mer bokstavligt på liv och död. Vad hjälper en människa att bli försäkrad om att hon är värdefull och önskad om hennes oro handlar om huruvida jorden på sikt kommer att vara en beboelig plats? För att den förvandlande kraften ska framträda i beskrivningen av hur Gud lämnade sin himmelska boning och i Kristus kom till oss, tror jag kort sagt att det är av vikt att vi inte låter tanken om i ögonhöjdsguden stå helt för sig själv. Risken är då att vi tappar något av det mest omvälvande i Jesus-händelsen. Berättelsen om hur Gud i Kristus riskerar allt för att kunna möta oss som en av oss förlorar sin kraft om vi kopplar loss den från andra delar av den kristna traditionens gudsbilder. Poängen ligger i samtidigheten. Kristus, han som inte vakade över sin jämlikhet med Gud utan avstod från allt och blev som en av oss, är samma Gud som den upphöjda, den obegripliga, den totalt annorlunda, den förhärligade, den fruktansvärda, den heliga. Och det skulle vara att sikta för lågt att försöka hantera den samtidigheten hos Gud genom att tänka sig att det handlar om två perspektiv som får finna sig att trängas i samma gudom. Det är istället just som den som helt och hållet är av samma väsen som den upphöjda och transcendenta guden som smärtornas man Jesus Kristus är värd att hoppas på. Jagets gräns. Gemensamt för frågorna om vem jag är, om jag duger, om jag får vara med är att de alla är tydligt jag-centrerade. Där finns deras styrka. Teologi som tar sådana frågor på allvar kan i god mening bli personlig. Evangeliet om Jesus Kristus handlar om din och min befrielse till livet. Men så länge frågor som utgår från mig och min identitet inte sätts in i ett större sammanhang kan de samtidigt på ett olyckligt sätt förminska vår föreställning om vad kristen tro handlar om. Om frågor av den arten tillåts bli den bortre horisonten för kyrkans gestaltning av evangeliet har vi gjort evangeliet för litet. Kanske var det en sån tendens som den unga kvinnan vid kyrkkaffet hade känt av, vilket fick henne att tvivla på att den kristendom hon mötte i sin församling hade någon djupare beröringspunkt med hennes liv och erfarenhet. I relation till en sådan tendens kan den betoning av Guds ära och härlighet som finns i kristen tradition framträda som en teologisk perspektivförändring som skulle kunna vara till hjälp i sammanhanget. Om Guds ära och härlighet får vara den fästpunkt som vi strävar efter att relatera allt annat i tillvaron till, vidgas horisonten. Det gör inte att frågor om min individuella plats och identitet blir oviktiga. Men de tar plats inom en större vision, vilket också får betydelse för hur vi kan uttrycka människans yttersta bestämning. Den i reformär tradition inflytelserika Westminsterkatechesen sammanfattar saken i sin första punkt. Människans viktigaste syfte är att ära Gud och glädja sig i Gud för evigt. Fokuspunkten är förändrad. Människan är kallad att leva så att Gud förhärligas och äras i allt hon gör. Om den djupaste meningen med mitt liv och min existens handlar om att leva till Guds ära, ger den en annan dynamik än den statiska identitetsfrågan om vem jag är. För såväl den enskilda kristna som för kyrkan handlar det om att tillsammans med hela skapelsen bli satt i rörelse mot ett större mål. Mot Gud. I den rörelsen får hela livet plats. Såväl tacksamhet över tillvarons härlighet som klarsyn vad gäller samma tillvarons trasighet. Ja, just i vändningen mot livet i Guds ära kan dessa erfarenheter till och med visa sig ha med varandra att göra.
I den vändningen öppnas möjligheter för en tro som hjälper oss att inte vika med blicken i mötet med världens och våra egna mörka sidor, men som ändå inte blir rädslodriven. Detta eftersom den springer ur vår förundran över hur Guds härlighet och ära finns som en närvarande livskraft i världen, trots allt. Som teologen Samuel Wells skriver: "Det märkliga är inte att vi människor lider, kämpar och dör. Det märkliga är att vi överhuvudtaget finns till." Hopp bortom optimism. En grundfråga i sammanhanget är hur evangeliet kan framträdas med trovärdigt hopp också när livet ställs på sin spets. Det måste handla om ett hopp som inte kan förväxlas med en oreflekterad optimism. Ett hopp som inte sticker huvudet i sanden och passiviserar genom att säga att allt är bra, oavsett sakernas tillstånd. Skillnaden mellan optimism och kristet hopp blir här avgörande. I pastorn Peter Halldorfs bok om vad som fordras av ett genuint kristet hopp i klimatkrisens tidevarv är den bistra utgångspremissen i frågan tydlig. Den som är optimistisk idag är helt enkelt inte uppmärksam. Inte desto mindre är det vår kallelse att artikulera ett robust kristet hopp som inte står och faller med positiva framtidsprognoser utan som finner fotfäste också i utsatta situationer. Just frågan om hur vi vårdar det kristna hoppet är en teologisk nyckelfråga som vi i vår kyrka bör rikta in mot oss själva. Ger vi i ord och handling uttryck för det radikala hoppet i Kristus? Eller framstår vår gestaltning av det kristna hoppet som alltför lättviktig för att mobilisera en tro, ett hopp och en kärlek som är starka nog att bjuda motstånd på riktigt i mötet med tillvarons destruktivitet? Om kyrkan handskas lättsinnigt med det hopp i Kristus som hon är kallad att ge kropp, riskerar det att reduceras till ett andligt första hjälpenplåster. Sådana kanske kan fungera för tillvarons existentiella skrubbsår. Men när livet skadas på djupet, när något i grunden är trasigt och vi står inför avgrunden, då blir det larvigt att komma springande med ett plåster. Då behövs starkare medicin. Då behövs teologi som varken tystnar eller får oss att titta bort i mötet med den tvetydiga värld som på en och samma gång är kärleksfull och grym, vacker och ful, ljuvlig och på gränsen till outhärdlig. Ja, ibland över gränsen. Tanken om Guds ära och härlighet utgår från att existensens grund består av en gudomlig närvaro som finns där alldeles oavsett hur väl världen återspeglar det gudomliga. Jag återkommer till det i kapitel 2. Redan nu kan dock sägas att det inte innebär att vi genom att sätta fokus på Guds ära kan förklara den tvetydighet som kännetecknar vår tillvaro i relation till en alltigenom god Gud. Somliga manifestationer av världens trasighet är i grunden oacceptabla, alldeles oavsett vilket gudsbegrepp vi håller oss med. Att påstå något annat skulle vara att trivialisera djupet i den tragik som är en del av sanningen om den här tillvaron. Däremot tänker jag mig att vi genom att gräva djupare i frågan om Guds ära kan urskilja konturerna av hur Gud uppenbarat sig för världen och på ett sätt som gör det möjligt att relatera hela vårt liv och hela vår värld i all dess ambivalens till Gud som världens skapare och befriare. Det innebär ett språk för Gud som ger plats för det sköna och vackra, men också den tyngd som innefattar Guds dom över världens orättfärdighet. Det pekar mot en Gud som på inget sätt står stoiskt oberörd inför allt sådant som den unga kvinnan vid kyrkkaffet uttryckte sin oro inför. Det är en Gud som ger uttryck för helig vrede över de övergrepp som Guds älskade skapelse utsätts för. Det gäller oavsett om det handlar om övergrepp på det ekologiska systemet, exploatering av skyddslösa människor eller de skador som vi människor i en eller annan form tillfogar oss själva och de samhällen vi befolkar. Perspektiv på Guds ära och härlighet. De kommande reflektionerna närmar sig Guds ära och härlighet från ett antal olika perspektiv. Kristen teologitradition är sprängfylld av referenser till Guds ära och härlighet, vilket gör att de röster som jag väljer att stå i dialog med ofrånkomligen för med sig att andra får stå tillbaka. Texten hämtar resurser främst från luthersk, anglikansk och romersk-katolsk teologi.
En möjlig influens som därmed hamnar i bakgrunden är de ortodoxa kyrkotraditionerna och deras betoning av doxologi som ett centralt kristet motiv. En särskilt närvarande samtalspartner är kyrkofadern Augustinus, vars kyrkoteologi figurerar i flera av de kommande resonemangen. På svenska klingar de två orden ära och härlighet ganska olika. Härlighet förknippas med ljuvlighet, prakt och himmelsk glädje. Ära har en annorlunda ton och associeras ofta med sånt som upphöjdhet, status och heder. Det vill säga drag som kanske ses som imponerande men som inte med samma självklarhet ger positiva associationer. Att jag i den här texten väljer att hålla samman dem beror på att båda ordens nyanser behövs i reflektionerna vid Guds uppenbarelse i och för världen. På andra språk finns ord som bättre klarar att hålla samman dessa nyanser. Exempelvis ger engelskans glory associationer till såväl ära som härlighet. På motsvarande sätt översätter Bibel 2000 det nytestamentliga ordet doxa omväxlande med ära eller härlighet. Bokens kapitel är grupperade i tre delar. Del 1, kapitel 2-4, introducerar Guds ära och härlighet. Den handlar om ära och härlighet som motiv, dess bibliska förankring och några tolkningslinjer. I kapitel 3 behandlas särskilt den betydelsenyans av det hebreiska begreppet kavod, som knyter härlighet och ära till en gudomlig tyngd. En väsentlig fråga i sammanhanget är vad som kännetecknar den Gud vi är kallade att ära. Därför avslutas delen med ett kapitel om den kristna treenighetstanken som teologiskt betydelsebärande i frågan om livet i Guds ära. I del 2, kapitel 5 och 6, reflekterar jag över vilken betydelse livet i Guds ära får för relationen till skapelsen i stort, med särskilt fokus på den pågående klimatkrisen som en del av den verklighet vi har att förhålla oss till. Kapitel 6 lyfter fram teologi om himlen som något som har konstruktiv bäring på liv till Guds ära här och nu. I del 3, kapitel 7 och 8, ställer jag riktningen mot Guds ära i relation till kyrkosyn och församlingssyn och reflekterar över vilken betydelse det kan ha i nutida svensk kyrklig kontext. Avslutningsvis påminner kapitel 9 om betydelsen av ömsesidighet i relationen mellan Gud och Guds skapelse.